Hej alla tittare och välkommen till en wrestlingmatch i WWE 2K19. Och det blir match mellan Vanheden från Jönssonligan mot Sting. Jag vill notera att Vanheden har jag själv skapat och lagt upp det i en community i spelet som man kallar Dander honom. Så vi kör en match mellan dessa två. Ett litet annorlunda möte, för jag tyckte att Jönssonligan skulle vara roligt att se i en wrestlingmatch. Eller vad tycker ni? Det här är litet en slump jag valde ut och hoppas att ni kommer att gilla den här. Sting, som är en av wrestlingvärldens mystiska person som jag anser att han är. Så, över till arenan. Och här gör Vanheden entré. Making his way to the ring from parts unknown. We have one-on-one action on the way and this one should be nothing short. Han ser verkligen taggad ut inför matchen. So far as to say this match might just steal the show. Så låt oss se hur han kan klara. Han har väl en plan som hans kollega Sickan brukar säga. Och han hälsar till publiken och snart ska vi få se Sting göra entré. Och det är inte musiken som vi många brukar förknippa namnet. Lite kul fakta om den här motståndaren Sting. Hans utseende är baserat på huvudpersonen från filmen The Crow, spelad av Brandon Lee, som var son till legendaren Bruce Lee. Tidigare så hade Sting ett annorlunda utseende och var blond tidigare i sin karriär. Men hans nya utseende gjorde honom väldigt populär. From the rafters to the ring. There is only one. No, there are actually two, Byron. There's only one in our business. The vigilante justice of Sting has come to WWE. Och där drar matchen igång. Tidigare så spelade jag en match mellan dessa två, men det slutar lite ovanligt. Men jag vill spela en match som slutar som vanligt. För det dök upp en annan wrestler plötsligt. Så jag tyckte det skulle vara kul att se som en vanlig match här. Så, eller hur det blir så. Och där får Sting en rejäl snyting av Vanheden. Oj, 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 vilken smäll Sting fick. Och nu hälsar Vanheden till publiken här. Men Sting ges inte. Oj, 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 vilken grej Sting gjorde. Oj, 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 du var verkligen i toppform, Vanheden. What a stomp. Good grief. Sting hurting a little here. He looks incredibly motivated though. Don't expect him to be down for long. Well, he had to expect to take some punishment today. Oh, yeah. You don't step in the ring with this guy and walk away completely unscathed. The good news for him is that he doesn't appear to have taken too much offense up to this point, but that can obviously all change here. First impact. Oj, vilken attack han gjorde. What a strike right on the mark. Ja, det där bör man tänka på när man ska göra i wrestlingmatcher. Oj, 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 i ryggen. Oj, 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 det där är smärtsamt. Oj, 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 i armen. Vad ska Sting hitta på härnäst? Åh, det blir så här pinfall. Det måste man vara beredd på. Vanheden ger sig inte. Och han tänker fortsätta i matchen. Man undrar om Ulf Brunnberg hade tyckt om det här, han som spelar Vanheden i Jönssonligan.
Och nu ska Vanheden göra en finisher mot Sting. Cross the shoulders. Down, Samoan driver. Is that it? Is it over? Ah, stop in the leg. Just nasty. Och vad händer nu för något? Oj, han bara släppte honom. Vad ska Vanheden hitta på härnäst? Det blir en smäll där, en spark där och... en laddning på Sting. Backhandle finds its target. Oh boy, he is rolling. Elbow drop right to the heart. Complete exhaustion is setting on Sting. Barely at 2.5. Sting ger sig inte. Det här är en riktig kämpe. Där var han snabb. Men det är Vanheden också. Och nu ska Vanheden göra något. Och nu får vi se en repris på den där ögonblicket. Man, he is simply a walking highlight reel. Och nu ska han hoppa på Sting. Bad move there. I don't know what made him think that was a good idea. Kan Vanheden vinna matchen här? Nej, matchen fortsätter fortfarande. Sting är verkligen en svår motståndare i den här matchen. Harsh impact. Oh no, he's taken down. You know, I don't think he has much left. Oj, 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 vad han gjorde där. I assure you, you cannot... Wow, I thought he was a goner. Oh boy, he is rolling. Close line. Vad ska Vanheden hitta på nu för något? Oj, vilken laddning han gjorde. Driving down. Oj, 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 där bör man vara försiktig. Cross the shoulders. Down, Samoan driver. That's how you put an exclamation point on the end of a match. Wow, vilken grej det där. Det där krävs mycket hård träning. Om man sysslar med wrestling. Oj, vilken laddning Vanheden gjorde mot Sting. Men Sting är en riktig kämpe och så vi får se hur det blir framöver. Oj, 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 där får han några käftsmällar här. And Sting slips out of harm's way. He's making a statement here with this attack. Vad tänker Vanheden gör där? Han hoppar. Wow. Låt oss se hur det går här. Nej, han ger sig inte den där Sting. Stinging everything in sight right now, Michael. Double axe handle. He's lining him up. Nu ska han göra en finisher. Låt oss se hur det går här. Cross the shoulders. Down, Samoan driver. Ja, det där man ju sett ett antal gånger så. I can watch this move over and over. Elbow drop. Right to the heart. Wow, vilken stjärnsmäll. Om man stannar i 10 sekunder så har man förlorat matchen. Så fungerar reglerna. Och Vanheden hälsar till publiken under tiden.
Men Sting vill fortsätta matchen här. Lariat takes him down in a major way too. What a scary drop. Oj, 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 nu ser det inte bra ut för Vanheden som fick rejält bestryk från Sting. I really can't believe what's gone down so far. This match has been even more physical than I thought it would be. Kommer några grejer eller? Han gör det! Vanheden vinner mot Sting! Ja, det var ingen lätt match. Och nu ska vi se på höjdpunkter från den här matchen. Så det här var väl lite annorlunda möte faktiskt. Det här var faktiskt en rätt kul idé. Så. Eller vad tycker ni tittare? Overall, this match was average at best. But not every match is going to be memorable. In fact, I've almost forgotten it happened already. Here is your winner, Van Handy. Oj, nu kommer Jake the Snake fram här. En som var väldigt känd, som brukar ta med sig en orm till arenan i en säck. Men Vanheden visar fortfarande att han vill fortsätta fightas. Across the shoulders. Down Samoan driver. This could be the turning. Publiken verkar ju gilla den här matchen. Ja, hopp, nu lämnar Vanheden arenan här. Jag hoppas att ni gillar denna wrestlingmatch och den där lilla roliga slutet som kom plötsligt. Det där hände ju slumpmässigt. Så tack för att ni tittade och se gärna med andra videor här på YouTube. Hej då!